Hur tycker du att rubriken stämmer med informationen i diagrammet? Förklara hur du tänker. Antalet bränder ökar på ett oroande sätt. Och så ser vi förra året så var det, och nu skriver jag här, 30 stycken bränder. Och i år så är det 35. Det här är 37,5, 38. Det här måste vara 39 då. Så om vi ser på förra årets antal bränder 30 och årets antal bränder 39, så är det en viss ökning, men det kanske inte är en oroande ökning. Och det har att göra med att den här axeln här, den börjar inte på 0 utan den börjar på 25 här. Och då ser det ut som att det är väldigt lite här förra året och väldigt, väldigt mycket i år. Det ser ju nästan ut, det här är två stycken linjer då. Vi har två linjer, nästan två linjer. Så det ser ju nästan ut som det skulle kunna vara en ökning med nästan 200%. Men den verkliga ökningen är ju bara 9 genom 30. Båda talen går att dela med 3, så då får vi 3 tiondelar. Så vi har en ökning på 30%. Så vi, det beror på, tycker vi det att den ökningen är alarmerande? Ja, då stämmer den här rubriken. Men diagrammet tyder på att det skulle kunna vara ännu fler. Så diagrammet är missvisande, tycker jag. Så svar. Jag skriver så här, diagrammet. Är missvisande. Det ser ut som ökningen är mycket större än vad den är. Sådär. Så den här rubriken, ja, jag skulle vilja ha någon annan rubrik. Rubriken beskriver inte ökningen. Beskriver inte ökningen på ett korrekt sätt. Men det beror ju som sagt på, kanske den här personen som skrev artikeln tycker att en 30% ökning av bränderna är väldigt alarmerande, väldigt oroande sådär, och ville tydlig, eller ville göra ett diagram som visar på den här skillnaden. Men i och med att personen gör så, så blir det också missvisande här. Så det här gillar jag inte alls.